ett misstänkt farligt föremål har hittats vid säkerhetssalen vid Stockholms tingsrätt. Det var alltså under eftermiddagen som man hittade det här mystiska föremålet som man inte vet vad det är för någonting. Tidigare kom polisen ut med uppgifter om att föremålet skulle ha hittats redan vid klockan 8 på morgonen. Men polisen tar nu tillbaka de uppgifterna och menar alltså att det är under eftermiddagen som det här föremålet har hittats och som också då har lett till att man har spärrat av stora delar kring säkerhetssalen vid passexpeditionen och Bergsgatan, alltså i Stockholm vid Stockholms tingsrätt. Och vår reporter Tove Murbeck finns på plats. Hon berättade att alldeles nyss har det här föremålet tagits hand om. Eller hur, Tove? Vad var det som hände? Ja, men precis. De körde fram en bombrobot som tog hand om det här föremålet. Från min position här var det lite svårt att exakt se vad det var som hände. Men det här var ju bara för ungefär en kvart sedan. Och vad de tog vägen sen med bombroboten och föremålet, det vet inte riktigt jag. Men avspärrningarna är som ni ser fortfarande kvar. Polisen är kvar och bevakar. Ingen får ta sig in eller ut från det här området på Bergsgatan då, som är ungefär 200 meter långt, sträcker sig från Polhemsgatan, korsningen Bergsgatan, ner till Stockholms tingsrätt och förbi säkerhetssalen där det här föremålet då hittades. Har du fått några uppgifter om hur länge den här avspärrningen ska vara kvar? Nej, de poliser som står här på plats kan inte svara på när avspärrningarna hävs och när då folk kan komma tillbaka till sina bostäder eller för den delen gå ut från sina bostäder här längs med Bergsgatan. Ingen får alltså lämna eller komma in inom avspärrningsområdet. Hur skulle du annars beskriva att det ser ut på platsen? Vi ser några poliser bakom dig där i bakgrunden. Ja, vi kan ju ta en liten titt. Hur det ser ut här, ner mot Bergsgatan. Det är lite press här, förutom oss här från Expressen. Här ser man den folktomma Bergsgatan, förbi passexpeditionen, säkerhetssalen och vidare ner till tingsrätten. Lite folk som sitter på sina balkonger, fast i sina lägenheter. Du sa att polisen... ordningsvakter på plats, som synes. Ja, förlåt, vad sa du nu? Ser en polisbil som kör iväg. Nej, jag sa det att du sa där att polisen inte kunde säga någonting om hur länge de här avspärrningarna skulle vara kvar. Har polisen kunnat säga någonting alls? Nej. De poliser som utposterade här är väldigt förtegna och ja, svarar inte på så mycket frågor utan hänvisar vidare. Så. Men nu ser vi här faktiskt, nu ser vi här i bakgrunden att de faktiskt tar bort avspärrningarna. Så då betyder väl det att faran är över, helt enkelt. Ja, men titta där! Tack så jättemycket för det, Tove Murbeck. Vi ser alltså hur polisens avspärrningar tas bort här. Alltså från Stockholms tingsrätt, och det var ju nu då alltså under eftermiddagen som man hittade ett misstänkt farligt föremål alltså vid säkerhetssalen vid Stockholms tingsrätt, och det ledde ju alltså till att polisen spärrade av platsen i väntan på att tekniker skulle kunna undersöka vad för typ av föremål det faktiskt rörde sig om. Man har därför haft området avspärrat, och det är området vid Bergsgatan och tillfarten från Pilgatan som då alltså har spärrats av i avvaktan på att föremålet ska kunna undersökas av bombgruppen. Nu ser vi alltså då hur avspärrningarna hävs och hur de boende i det här området får både gå in och gå ut. Ser vi alltså här hur avspärrningarna tas bort.
Polisen kom tidigare med en uppgift om att det var redan vid klockan 8 på morgonen som det här mystiska föremålet ska ha hittats. Men de tog sedan tillbaka de uppgifterna och menar att det var alltså under tisdags eftermiddagen som det här föremålet upptäcktes då, alltså vid säkerhetssalen vid Stockholms tingsrätt. Ser vi alltså hur avspärrningen tas av. Och med det så tackar jag för det här och vi är alldeles strax tillbaka.